God morgon från ännu en dag här i Alingsås. Idag så ska vi... Vi tar det där från början. Idag är det en ny dag i Alingsås och jag har faktiskt fått ett litet ryck och bestämt mig för att boka en frisörtid. Jag blev väldigt nöjd med håret sist jag var här och klippte mig, men jag tycker det är lite längre än vad jag hade lust med, så jag ska prova en lite kortare frisyr. Jag är nöjd med mitt också. Ska du inte visa din fläck? Kolla, pappa har fått lite så här fläckar i håret. Men det är tydligen väldigt modernt, han har färgat till dem. Nej, de är naturliga. Naturliga gråfläckar. Nej, men så det ska jag göra, och jag fick tid, som tur var, mitt på en lördag. Jag trodde aldrig det skulle finnas, men det fanns det. Så jag har bokat tid vid 13:15. Men innan det så tänkte vi gå till butiken. Så vi går till butiken helt enkelt. Hej, god morgon. Se så fina ni blev när ni klippte er. Jag klippte ju pojkarna igår. Hej Oskar. Se så fin du är. Vill du se? Kolla. Okej. Kolla här. Oskar. Jag kan visa dig, se. Om du kommer ihåg det, hur det är. Så här är det. Två. Så fin lille påske. Fem. Ja, du är så fin. Tre. Världens finaste. Ska vi gå ut då? Gå och köpa lördagsgodis. Ska vi köpa lördagsgodis? Och sen två. Choklad. Choklad? Fem. Då gör vi det. Var vi klara och gå? Mamma har slängt sin vante i soporna. Du hittar den inte? Nej. Så nu är vi i alla fall klara att gå. Jag har kamera 1 så jag kan ta bilder. Kamera 2 så jag kan vlogga. Let's go! Vart ska vi? Vart ska vi? Ska vi köpa godis? Köpa godis? Ska du visa vägen till en annan lekplats? Så kul! Jag tycker att vi kommer att se saker. Wow! Vi skulle gå och köpa lösgodis till barna. Men när vi kom fram så somnade båda två. Så det blev ingen lösgodis. Och jag har till och med försökt väcka dem, men det går inte. Så vi får helt enkelt gå tillbaka och så får vi väl gå hit igen då och se om de är här. Men just nu sitter jag och väntar, för vill ni se vad min pappa håller på med? Han sitter där inne och får fot. Hej pappa! Och får lite fotbehandling. Eller fot... manikyr. Nej, pedikyr heter det väl. Så jag ska vänta tills han är färdig och så ska barnen få sova lite till och sen ska vi gå hem och käka lunch. Och sen ska jag gå och klippa mig. Det blir spännande. Så nästa gång jag tittar in så har jag kort hår. Spännande. Stay tuned. Så. Oskar, ska du väcka Filip? Sover Filip, Oskar? Ja. Ska du väcka? Han sover hela tiden. Ja. Men du har också sovit, va? Ja. På sättet blå. Tar jag på. Ja. Du sover den blå, ja. Det var skönt, va? Faktiskt. Faktiskt gjorde du det. Men Oskar? Vad är mamma då? Vi äter. Men Oskar, ska du väcka Filip då? Ska du ge Filip en kos? Filip. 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 Ska han sova lite till? Ja. Ska vi gå och äta lunch då? Så kan vi väcka han sen. Ska vi se, jag ska skriva av det här. Vad är det som kokar? Ägg. Så.
Mamma, kan du hålla den? Så ser du mig. Mm. Det är ingen fara. Så. Jag har alltså tryckt. Så du ska inte trycka med något. Nej. Jag filmar. Blinkade lite runt i ena hörnet. Perfekt mamma. Tack för hjälpen. Nu vaknade jag i alla fall. Eller han har inte vaknat än. Men jag tvingade upp honom. Filip brukar aldrig sova middag annars. Men idag somnade han när vi gick till stan. Så ni ser så har jag inte klippt mig än. Men jag var tvungen att slänga in mig lite mat. Och ska alldeles strax åka iväg och klippa mig. Så nästa gång ni ser mig så har jag kort hår. Jag vill bara visa hur det ser ut nu. För nu är det så här väldigt vanligt att gå till axlarna. Och det kommer bli kortare i alla fall. Så snart får ni se. Fick du skicka? Nu har jag varit hos frissan och ser hur det blev. Det är mycket kortare. Jag vet inte om ni ser. Jag sitter på golvet nu för att jag har inget kamerastativ med mig. Jag känner mig alldeles handikappad. Men så här blev det. Det är väldigt uppklippt och långt fram och kortare bak. Och jag är supernöjd. Alltså jag är faktiskt supernöjd. Jag tycker detta var ascoolt. Och så kan man ju styla det lite coolt. Nu har vi bara liksom vad heter det? Fönat det lite grann. Men jag är jättenöjd. Jag blir alltid nöjd när jag går hos frisören i Sverige. Eller jag har blivit det den senaste tiden. Jag kan ju erkänna att jag aldrig annars har varit det. Om ni bara kollar på misstagen jag har gjort innan. När jag gjorde ombre här till exempel. Som ni ser, det ser helt katastrofalt ut. Sen var jag inte så nöjd när jag klippte det kort och inte färgade det. Så jag har haft mina otursbesök hos frisören. Men nu har jag äntligen hittat en frisör som jag gillar. För nu har jag varit nöjd 2 gånger i rad. Så det är ju suveränt. Barnen sitter hos mamma och pappa och kollar på Lejonboken. Och så, vad ska vi hitta på? Jag tänkte kanske att vi skulle bada lite. Bada i jacuzzi. Jag ska se vad barnen tycker om det. Det är snö ute, men det är varmt i badet. Så... vad säger ni? Jag hoppar i plurret va? Alltså, det är så skönt att mamma och pappa har gett sig på taket. Det är någonting jag önskar mig, men som jag nog aldrig kommer att skaffa. Så det är bra att de har det så att man kan bada när man är här. Eller hur, Oskar? Superhärligt att bada. Och ska nu. Vi kom precis upp från plurret. Och kolla vad söt lilla Oskar. Hej Oskar, vad du går sitta och bada? Nu sitter vi och värmer oss hos mormor och Filip och pappa duschar. Så jag tänkte faktiskt avsluta dagens vlogg för vi ska liksom inte göra så mycket mer nu. Vi ska käka middag och bara ha det mysigt ikväll. Vi ska äta fläskfilé med någon morot och chèvreost och något sånt. Nej, inte morot, rödbeta i ugnen. Så... och efter det blir det väl popcorn och lördagsgodis och mys i soffan. Men ni får det så jättebra så ses vi snart igen. Och som vanligt, glöm inte att prenumerera på kanalen för då blir vi så glada. Ha det superbra, vi ses. Hejdå!